Ja, det är ju olidligt spännande. Nu är vi inte många minuter från slutet och det står 3-3. Vi tog ledningen med 3-2 och då trodde vi att nu skulle det lossna. Men ja, det är synd man inte fångar de där snygga målen på film. För Bälingen gjorde ett frisparksmål som nog får kvala in till ett av turneringens snyggaste. Över vår mur och rakt in i krysset. Det ska väl ändå premiera snygga mål. Men vi hoppas ju att det inte blir några fler snygga mål åt det hållet. Utan några åt vårt håll istället. Det är verkligen en spänd stämning på plan. Fyll på, fyll på! Så nära. Kom igen, du gör det! Ja, ni hör. Publiken är entusiastiska och nervösa, tror jag.